Och jag är orolig för min mamma för att hon är rädd. Vad är det som gör att ni är oroliga? Ja, att hon inte ska få den hjälp hon kan behöva. Man kanske läser och hör, sen är jag mest orolig för kompetensförsörjningen inom den offentliga sektorn. Att det inte är så attraktivt kanske att jobba där och sådär. SIFO har frågat 1000 personer hur äldreomsorgen fungerar. 57% säger att den fungerar ganska eller mycket dåligt. 34% tycker att den fungerar ganska eller mycket bra. Och 10% är tveksamma eller vet inte. Och vilket är regeringens ansvar för att det ser ut så här? Vi har tappat värdefull tid. Äldreboendebristen är väldigt, väldigt akut och nu krävs krafttag att bötfälla de kommuner som inte klarar sitt åtagande men också att stimulera fram fler äldreboenden. Ja, men det byggs mycket vill jag säga runt om i landet och många utbildar sig för att jobba inom äldreomsorgen inom både hemtjänst och på ett särskilt boende, men det behöver bli fler.